Ja, vi står till med tärskap, gamers och alla andra där ute. Vi spelar Star Wars Fallen. Jedi Fallen Order. Ah, nu kommer vi upp där. Nu vet jag om. Här borta var ju den här garden. Guardian. Okej, bra, bra. Nu förstår jag vad de menar med låst upp en shortcut. Det finns inte så mycket att göra med än bara... Oh, det har springer över. Oh, hello Purge! What the fucking... Det där, vänta, vi gör bara så här allmänt. Det är schysst om man är beredd på att sen kommer det två jävla råttor fram. Så. Så, man flydde, låt rötterna ta hand om honom och sen bara är man äg. Inga problem. Var kom du fram ifrån? Kom du fram från... Jag förstår att ni är hungriga, att ni inte träffar på så många i den här caven. Med tanke på att vi är typ de första besökarna sen Hedenhös. Ja, nu ska vi slida ner kälkbanan. Kolla nu när han dör. Okej, force push är någonting som jag gillar starkt när man möter fiender som man inte vill slåss mot. I've taken the artifact back to my ship for analysis. Pity you couldn't make it in time. Doesn't matter what you steal. You'll never understand it. Yet you do. You'll find out soon enough. I'll take those on. Twisted sisters. Jag vill bara kolla att jag inte kunde göra någonting här. Nej. Okej. Okay. Ah, den var inte heller någonting. Ska vi rakt ut här då? Puff. Up, up, and away! Ooh. Whoop, bit daisy! Inga problem! Såg ni? Bara dominera! Som, jag bara kollar liksom om det finns någon liksom så här. Alltså jag tänkte om det fanns någon liten gömma med någon kista eller något sånt där, men vi tycker första bästa. Avstäng. Nice. Åh, vi börjar närma oss. Skönt, grymt. För jag vill ha force pull. Vi borde få force pull här nu. Jag är nästan helt hundra på det. Jag tror inte... Vi borde ju få någonting som man potentiellt kan hoppa högre också på. Men force pull borde vara nummer ett vi får. För man, jag för mig att jag tyckte jag sett om man går in i... Settings... Controls... Vi har slow push, parry block. Vi har pull, L2. Vi har inte fått pull, det är därför jag tjatar om det. Vi borde få pull, för jag såg det på kontrollmekaniken här. Always 50 they are, stormtroopers. Kan vi inte låsa upp så att vi får en tredje skill point så här, så att vi inte behöver riskera någonting ifall vi dör?
Okej, okay, ska vi neråt. Bara kolla. They haven't seen us. Keep your guard up. Har inte de redan tjugat en massa artefakter? I noticed something while examining this sarcophagus. It's a very convenient location to dispose of nuisances. Uh-huh. You lured me here. Was this your plan all along? You truly have the wits of a scrapper. Okej, okay. Frågan är om jag ska upp och slakta dem där eller... Ja. Oh. He heard me. Jag tänkte det är ingen med batong verkar som. You're mine, traitor. Yep. Jo, ja. You can't get them all. You won't stop me. All right, again. Okej. Okay. Come on, hit him. So sweet. Smurf, det gick inte alls av vägen. Nu då. Får vi köra lite defensivt här. Kontrollera typ. Jo, det kan jag. Kom då! Wow, god damn! Jag var inte beredd på det där. Jag trodde jag skulle skjuta mig och sen bara nej. Get it. Vad glad han såg ut. Padawan, where is the force? Everywhere. It is within me. It surrounds me. Just so. It connects you. There will be times when emotion, pain, or exhaustion trick you. You will feel cut off, isolated. This is an illusion. Your lightsaber lies there, out of reach, but you remain connected through the Force. Feel that energy around you, and summon your weapon. The Force is within you, around you, connecting you to your weapon. You must ignore all distraction. Soja! Force is with me. It connects us. Pull! Pull objects and enemies with a force. Låser vi upp. Nu borde vi ha det mesta här. Nu ska vi se. Explore the tomb of Miktrull. Varför? Det här är inte det med på kartan eller? Okay. Geronimo! Ha! Be Daisy. Klättrar vi upp från här mossbeklädda. Fick vi den skillen vi behövde ha? Not part of your plan? Luckily, I always allow for contingencies. Okej, det jag gjorde där var inte tänkt att jag skulle göra så, utan det var bara shit happens. Jag trodde jag skulle kunna hoppa där, men... What the fuck? Varför greppar han inte denna gång? Okej. Ofta så när han gör så här klättrar, då behöver man inte trycka L2, men nu bara släppte han greppet. Jag tryckte faktiskt hopp, det såg ni.
Måste ha varit någon dålig timing när han... Såja! Nu kommer hon börja prata igen eftersom jag dog förr. Så nice, kolla! Made it! Meditate. Här ska vi meditera, ta det lugnt, chill. Cal has healed his connection with the force, new skills available. Och då har vi låst upp, det verkar som vi har låst upp nästan allting. Vi saknar typ en, två, tre punkter bara. Nice, då ska vi kolla här då. Powerful push along Cal to send groups of enemies flying and knock down large targets. Okej, det lät. Den har vi. Okay. Holding slow. Holding pull. Allows Cal to pull and hold most enemies. Large enemies can be yanked towards Cal. Okej. Okay. BD1's team canister complete to refill your force meter. Det är ju rätt bra också. Även om man healar så får man även då force från sin stimpack. Helt okej. Okay. Cal's maximum force is increased. Och där, then Cal throws his lightsaber fall before pulling it back with him, getting enemies along, hitting any enemies. Hold L1 plus triangel. Okej, okay, den kan vara rätt intressant. Throws the dual bladed lightsaber in an area around Cal. Ah, det verkar vi väl sådär, nu ska vi se. Wait till longer to press attack. Double A side. Nu ska vi se, den, där har vi då mer life. Cal recovers additional life in using steam canister. Okej, okay, vi kör... Det jag tänker på, vi kör Cal's maximum life. Nej, vänta. Vi struntar det. Först kör vi att vi behöver ha... Så att vi även får force när vi tar en steam. Så då kommer vi ha mycket mer force hela tiden. Sen kan vi ta att vi får mer... Hälsa här innan vi går på... övriga liksom saker, uppgraderingar om man säger, med strider och det. Så känner jag. Jag tror att det är det smartaste sättet så som jag spelar, för jag tycker inte att spelet på något sätt är direkt svårt än så länge, och då känns det mer som att man behöver ha... Dit ska vi... vad heter det? Hälsa och force, det är det som jag tycker att potentiellt är en bristvara. Inte just att man behöver ha mer och annorlunda skills för att kunna greja det här liksom. Ja, just det. Så där skulle man inte göra. Note to self. Okej, vi ser ju Guardian stå där som en liten mastodont och bara... I'm waiting. Han är ju typ död ändå så. Åh, skulle ju precis torcha undan, men... Nu går vi för... Bye bye! Nähä. Ui!
Ja, jag tyckte det var någonting där. Jag ser att det självklart är den. Ah, fiffigt. Vilket jävla as! Jag känner mig som Bugs Bunny! Bort! Up here. Gå! BD, I need help! Kom då, nu! Fucker! Jag försökte ju force pulla bort den där jävla aset, det gick inget bra. Ja, det var alla stimpacks slut. Kan vi stoppa ner den där i lugn och ro där nu? Fan. Ska vara så... Åh, nej. Okej. Fokus. Kom, kom då. Kom då. Sluta! Men jävla as! Fuck yeah! Nu får du gärna komma en sån här typ meditationplats. Då ska vi svänga en liten många lianer här. Jag känner bara det att jag inte vill typ strida någon mer. Jag vill ha liksom mina stimpacks back. Okej, det här är första gången vi gör den här skillen då. Come on. Kunde inte varit en meditation. Ibland är de hur givmilla som helst med meditation. Så. Offering to the sage buried here. At the time, it was considered precious. Okej. Jag tänkte att de skulle skjuta honom. Nej, kom inte ut, kom inte ut, kom inte ut! Kom inte ut, stanna där inne. Var snäll, jag har typ ingen hälsa kvar. Kan inte ni typ pua pua... Den här träsktrollet som jag brukar kalla honom. Ja, ah, vi får ge oss in då. Finns ju risk att jag potentiellt dör här nu. Ah, ja. Tänkte se om vi lurade in mot den här. Ofta. Så här kan jag göra hela dagen. Jag kan liksom bam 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 bam. The killer is... Okej, okay, nu ska vi se. Got a hostile. Look for your aim. Woo-wee. Chance to surrender. Come on, insurgents.
Så ja. Nu rullar vi på här. Interactis. Här uppe, här har vi meditate, här har vi meditate. Fort, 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 fort. Innan vi råkar ut för någonting. Meditate. Okej, nu ska vi kolla, vad är det vi ska göra här då? Skit att allting bara återuppstår. Okej, det är någonting med mittenpanelen. Antar att det är bollen som är i typ kronan. Kronan i mitten här som vi ska ha ner på något sätt. För det känns inte direkt att vi har varit här någonting innan, eller hur? Eller? Kändes ju ganska naturligt att springa hit så. Skön är att man alltid kan gå tillbaka, man kan alltid backtracka. Okej, vi ser att det är en kista, vi ser att det är någon essence och sen är det en guardian. Så klart vi tar det först här. Kill that thing, det lät ju jävligt positivt. Ska vi se då? Jag går inte pulla där. Nej, det är lite för tidigt på den. Nej, jag ska gå åt sidan där istället. Perfekt dodge på de där jävla sakerna sköt upp i luften. Slice. Får vi något bra här nu? Okay, BD. What is it? Paint job. Det var ju mindre bra. Grease money. A relic from the ancient Zepho. I sense great vanity and extravagance in this period of their history. Mm-hmm. Towards the middle, towards the middle. Ja, vi fortsätter mitten då, försöka lösa. Okej, vi har ju en. De står pure. Den här bollen är ju helt hundra på att ska ner. Vi ser bocken på andra sidan. Ja, men det här borde inte vara någon större bekymmer, känns det som. Nej, vi hoppar väl ner. Nu kör vi! Om man bara bra timing med det där så är det inga... Kom. Fucker! Nice finished! Skill point acquired! Help please! En triangelattack om var död. Okej, vi ska anta att vi ska skjuta elden på honom där. Vi ska skjuta en eldboll där. Vi ska dra aktivera de här bävrarna, håller på att säga. Var de två eller tre tantalet? Tre. Fräs inte åt mig. Kom nu! Jaha! Kommer råtta på köpet, vart tog du vägen? Där är det!
Jag sparkar liket så låg istället. Okej. Var nyfiken, jag bara såg att jag kan klättra här och sen hoppar jag som en jävla orangutang eller på sig. Men hallå! Okej. Då klättrar vi normalt. Nu slutar vi hoppa, om vi hoppar dåligt två gånger då är vi färdig hoppa. Det kändes ju onödigt att behöva gå hit. Okej. För jag vet ju vad vi ska göra i övrigt. Vi ska ju hämta de här eldbollarna här ute. En sån. Ah, god damn it! Sneaky, sneaky! Okej, då förstår jag, då förstår jag. Då gör vi så här först och främst. Det där var jag nästan helt hundra på att man skulle göra. Okej. Woo! Friend, what I found here is disconcerting. Okej, ingenting som hände när jag gjorde allting där. Det är en spricka där, var därför jag trodde jag skulle. Okej, här läcker ju vatten. Frågan är om jag kan skjuta igenom elden där då. Antar vi på. Det där gick ju mindre bra. Jag sköt ju jättedåligt. Det går inte, det går inte! Åh, jag ser ju loot. Och det finns ingenting här inne att... Men alltså, varför hoppar du alltid snett för? Kan du inte bara hoppa rakt upp för? Nej. Vad jag gör här nu är det här. Finns det någonting här som... Nej, ingenting. Allt är bara så här belysning. Frick! Jag som trodde att det var typ jättesimpelt och sen fick jag värsta... Vad min spegelbild där. Nu tar vi gris. Kom igen nu gris. Tar vi dig på riktigt denna gång. That's how it's done. Okej. Vi har ett pussel att lösa. Det är någonting vi ska kasta på den där så den vaknar till eller kommer igång. Vi borde kunna pelan till höger där. Nej, jag har ingen koll alls. Nu är jag ute på djupt vatten här. Där kommer vi upp igen i alla fall. Och här kommer vi ju inifrån, va? Och här kan vi inte... Kedjorna kan vi inte göra någonting med. Nej. Nej, vi får väl springa upp och försöka en gång till då.
Är det så här vi ska göra kanske? Den gick ju rakt igenom tyvärr. Oj. Varför skulle vi annars få dem här? Det var så jag tänkte. Varför skulle vi... Oj, var tog du vägen? Vi trycker här, aktiverar dem. De kommer ut av ingen anledning. Det var ju tråkigt. Uppe! Jag vill inte ha hjälp av BD1. Det gäller att trycka på rätt knapp när man hoppar. I need help. Okej. Vänta nu, vänta nu. Nu fick vi upp den där. Jag ser att det är typ... Ska vi ha upp bollen? Är det så här vi ska göra nu? Skit i det nu. Kommer vi upp här? Ser? Men här kommer vi över förut. Det gör vi inte nu längre. Scheisse man! Där nere har vi pusslet. Oh. Det känns nästan som att jag ska ta en hint här. Pa-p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 a
Varför var jag så kass på det där för? Vi ska göra en annan grej här först också. Herregud, vilket jävla. Är det vattenfall runt hela? Kanske det är. Men jag tar den, det finns ingen här att sätta fast den i. Det rinner ju vatten där, så vi måste stoppa. Vi prövar en gång till där. Kör lianerna. Vi prövar det.
Känns som att det är rätt väg att gå, om man säger så. Se här, och så tar vi fart, och så... Whoa! Fan, jag försökte köra mig aggressivt och så var jag nästan kört. What the fuck? Du bara kommer från ingenstans, din lilla fucking rat. Oh, come on, don't you fucking rat, don't... Fucking rats! Vi har en lian där ute. Doing all right, BD? Good to hear. Vines? You're the only thing holding that chain together. Ja, det var väl det jag förstod. Det är någonting med den där kedjan, Vines. Det är de som sitter där. Vi måste ha någon form av eldboll på den där. Och jag behöver ressa här, ja. Jag undrar vart jag kommer någonstans om jag svingar åt det hållet. Det är det jag funderar på. Det är mycket grejer här nu. Nu är jag helt lost. Och jag ser att det har pågått alldeles för länge i avsnittet. Vi får fortsätta nästa. Tack för att ni tittar på mig, Smutsen. Droppa en kommentar, subscribe och like. Allt sånt där. Härligt. Tack för att ni tittar på mig som försöker lösa massa pussel i Star Wars Jedi Fallen Order. Game on.